ska jag sätta mig ner här och kika på del 1 av min förlossning. Jag valde att lägga upp min förlossning på YouTube på grund av att jag själv har tittat på väldigt mycket förlossningsvideos under min graviditet och även innan. Det har hjälpt mig av den anledningen att jag själv har fått se vad som kan hända och inte kan hända. Och alla förlossningar är helt olika och det vet jag. Men man är förberedd på ett annat sätt. Så därför så vill jag lägga upp den här videon för andra som vill bli med barn, är gravida nu eller att de faktiskt bara tycker det är kul att titta på en förlossningsvideo. Så min video är uppdelad i 2 delar för att min förlossning pågick i 87 timmar. Ja, ni hörde rätt. 87 timmar tillbringade jag på sjukhuset. Så jag tycker att vi startar igång videon. Så då börjar vi med del 1. Det är en massa plats som har kommit upp. Du är på väg. Du är på väg. Ja, du är på väg. Nu ska jag inte tappa min telefon här. Nu ska jag på igångsättning. Jättekonstigt. Det är lite mer verkligt nu. Ja. Faktiskt. Jag ska reagera. Nej, det är du då? Tyvärr. Jag visste verkligen inte hur jag skulle reagera när det faktiskt var dags. Jag hade liksom gått och väntat länge hemma på ett samtal som aldrig blev av. För det var nämligen så här att jag gick över tiden med 13 dagar hade jag gått över när de ringde mig. Men jag var inne på att kolla med fostervatten och navelsträngen och att allting såg bra ut. Just för att jag hade gått över tiden. Men då var det fullt på förlossningen så att jag blev hemskickad och de sa att vi hör av oss när det finns plats på förlossningen. Och det var nog de jobbigaste dagarna för jag kände att jag bara blev tröttare. Och jag gick och väntade på någonting som jag inte visste vad när det skulle ske. Jag hade hoppats på att förlossningen skulle dra igång av sig självt. Men det gjorde den inte. Så torsdag den 18 juni ringer de alltså mig och säger att nu kan du få komma in på en igångsättning. Och det var jätteskönt och jag var jättetaggad. Men som när jag sitter i bilen här så vet jag liksom inte riktigt hur jag ska reagera och agera. Så att jag har inte så mycket att säga här. Men vi rullar på. Då är jag också glad. Hej, det var Emma här. Vad heter du? Emma Dahlberg. Emma, jag ser en risk i dig. Yes. Du skulle till på kontroll eller till? Igångsättning. Igångsättning, ja. Ska vi se. Jag kommer ner och hämtar dig. Ja, tack. Nu är jag inne vid portarna, vill säga här.
Alltså du kommer ner och hämta mig nu. Åh. Alltså det här är spännande värre. Jag vet inte riktigt hur jag ska agera, men här står jag i alla fall min packning med magen. Det är inte mitt rum. Rum nummer 7 fick jag. Så nu sitter jag här och väntar på barnmorskan. De är ju inte med här nu för att jag... Vi har sagt att han kan komma hit när det börjar dra igång. Men nu som sagt ska jag träffa en barnmorska. Ska vi prata om hur jag ska bli igångsatt och så. Och sen kan det ju ta upp till några dagar det här. Så att därför så gör vi så att jag ringer Tommy när han, när det börjar dra sig mot sitt slut så att säga. Så får han vara med. Så kan han vara hemma och greja och ta hand om katten och så fram tills dess. Det är så konstigt det här. Mm, det är konstigt. Det är... Ja, kul. Så nu kommer jag inte komma hem utan en bebis. Titta på bubben då. Ja, så mycket att klappa på längre. Den fräka lilla bebisen. Hon är enveten och inte vill komma ut själv. Mm. Eller så vill den det. Det är bara att min kropp inte vill ha ut den. Nu är det ett steg närmare i alla fall och det känns väldigt, väldigt bra. Det gör det. Att det händer någonting. Att jag slipper gå hemma och vänta. Och inte ha koll på något. För det är så det har varit nu några dagar. Man inte vet någonting. Att man går och väntar på ett samtal som aldrig sker. Men när jag ringde själv förlossningen igår. Och sa att jag var lite orolig. Att jag inte skulle orka med på grund av att jag blev tröttare. Jag vet inte om det hjälpte eller så. Men de ringde i alla fall mig idag 9:30. Och sa att jag var välkommen in hit. CTG-kurva. Just puls på mig. Första av typ 7000. Där. Små dosor på magen. Och så fått en perm också med information i. Mm. Väldigt trevlig barnmorska som var här inne nu. Jag hoppas att hon kommer tillbaka imorgon. För hon trodde att det tar ungefär en dag i alla fall. Det här. Vi ser. Ja, hon ändå hade trött, ja. Så att jag som sagt, jag kommer inte komma härifrån nu förrän jag har en bebis här. Och det är sjukt. Nånte. Någin. Okej. Ja, här kollar jag runt. I mitt rum. Jag fick... en variant av Cytotec klockan 1. Men det är inte tabletter utan det är som ett... Ja, ett snöre. Som jag tycker ser ut som ett skosnöre. Det jag pratar om nu är alltså... det ser ut som ett skosnöre. Det heter Propess. Alltså de skickar upp det här snöret då. Upp i livmodertappen. För att livmoderhals... Ja, att tappen där ska mjukna och mogna. Så det är alltså ett hormon eller substans som gör att
det ska mjuka upp liksom. Och att förlossningen då ska kunna starta igång lättare. Så det var en propess är. Nu startar vi igen. Som de har skickat upp till livmodertappen så att den ska mogna. Och de sa att den kan ge ganska ordentliga sammandragningar med molverkar och så. Och det har jag börjat att dra igång nu. Och nu klockan, eller nu, det höll på en stund, men klockan är 4:30 nu. Så jag har haft tiden i... Men gud vad dålig jag är på att räkna. 1, 2, 3. Ja, 2,5 timmar ja. Jag har haft tiden. Den ska jag i 12 timmar, tanken. Då får vi se. Jag har gjort 2 stycken CTG-kurvor sedan jag kom hit. Och jag kom hit 10:50. Ska jag få på mig min snygg klänning. En vacker klänning. Om man är riktigt snygg i den nu. Titta på den här nästa gång. Mina snygga trosor. Alltså jag saknar min mag, det är det som är så jäkla sjukt. Det är lite längre ner nu. Det var så himla mysigt att bara klappa på den. Ja, hon sa i alla fall att det är bra att röra på sig. Och jag får inte gå ut ur rummet så jag får gå runt här. Och filosofera. Målverkar är väldigt mycket i svanken faktiskt. Det är lite fram, men det känns av mest i svanken på något vis. Se om det blir värre eller om det håller sig så här. Fick lite information förut. Och jag har ju skrivit i mitt förlossningsbrev att jag inte vill ha lustgas, så jag är lite rädd för det. Men hon tyckte att jag skulle testa det, så att det ska vi väl försöka göra sen, tror jag. Alltid. Ja, vi ser hur det går. Kanske blir min bästa vän, men fan vet. Det blev det. Jag vill vara en unicorn. Kvart över 6 ungefär kommer hon in och gör en ny CTG-kurva. Får vi se. Hittills har allting sett jättebra ut. Helt normalt. Så det är bra. Den här gåstolen, jag vet inte, är den från 70-talet tror jag det. Bebis, det är väldigt bra. Jag har fått världens största pilatesbord, känns som. Det är jävla lätt att sitta på den. Plus att jag har ganska jävla ont nu. Mycket sammandragningar och kraftigare molnverkar. Det är ju så att den sitter ju så centralt verkligen vid livmodertappen. Så därför så blev sammandragningen och verkarna så jävla intensiva. Så att det var är som liksom en riktig jobbig mensvärk. För att förklara det hela. Och det var ju liksom lugnt. Hyfsat lugnt i början och så blev det mer och mer. Men som sagt, det här är bara början. Nu kör vi. Kan man ju se. Klockan är 7:15. Jag har ju haft sammandrag och molnverkar sedan klockan 3. De har ju blivit värre. Men det är ju hanterbart fortfarande. Hur fan ska man veta när saker och ting är igång och inte? Det är svårt att veta. Man vet. Slappna av. Försöka slappna av. Det är inte lätt, men... Nu ska jag fortsätta titta på Netflix. Det gjorde jag ganska bra faktiskt. Äta godis. Jag har precis fått mat faktiskt. Jag har ätit spaghetti och köttfärssås. Fick pannkakor förut idag. Men som sagt, Netflix och hoppa på en pilatesboll. Det är inte fysiskt om det. Ja, nu har kört en... Jag vet inte vad det är, 4:e CTG-kurvan nu. Barnet mår fortfarande bra. Jag har kraftigare verkar. Jag fick informationen för som sagt att jag ska inte räkna med att kunna sova. Utan det kommer vara mycket verkar.
Och då tänkte jag, tack för den informationen. Men det är skönt att de är ärliga i alla fall. Fått en infart i handen också. Klockan är 20:10 klockan på kvällen. Så att som sagt, jag har ständiga verkar sedan klockan 3. Som bara blivit mer och intensivare. Men ja, det är bara att vänja sig. Jag ska få värktabletter här nu för att se om jag tål dem eller inte. Förhoppningsvis gör jag det. Och förhoppningsvis hjälper dem någonting. Jag börjar bli väldigt trött. Så jag kan försöka vila lite, men det... Om det går. Nej, just det var nära med att säga att ifall jag tål det inte. Det har ju med min sjukdom att göra. Och mitt läkemedel som jag äter går ihop med vissa saker. Så det var väldigt mycket fokus på just det. Så fort de ville ge mig någonting så bad jag dem att kolla en gång extra innan. Så att det inte blev någon vajsing. Nu kör vi igen. Jag ska få 2 smörgåsar snart. Jag ska gå på toa igen också. Jag dricker en hel del vatten eller vätska. Det är 27 grader utomhus och det är ganska varmt här inne på rummet också. Så att mycket vätska blir det, men jag är ju som sagt så kissnödig också då. Isvig. Nu är klockan 10:10 och jag har fått en värmedyn. Så ska jag få veta bättre om en stund som sagt. Men så länge nu så har jag en värmedyn. Jag fick värktabletter nyss. Panocod heter de. 2 stycken 500 milligrammare. Jag tror dock inte att han hjälper sådär jättemycket. För verkarna är inte nådiga nu alltså. Klockan är strax efter 12. Jag fick väl dem för kanske en halvtimme sedan eller någonting. Och det känns inte som att de har hjälpt speciellt mycket. Det hjälpte skitdåligt faktiskt. Den 2 kommer man inte skulle göra en CTG-kurva på mig. Om jag klarar av att stå ut till dess, vi får se. Men det gör jag nog. Herregud, det var bita ihop. Det gör jag. Kämpa. Är det okej att kluva om när jag ska ringa Tommy och inte? Jag som inte gjort någon undersökning på mig än heller så... Och det kommer de inte vilja göra på ett tag. Så vet man inte om det hänt någonting överhuvudtaget. Om jag öppnar mig någonting eller... Det tror jag inte. Det är väl mer kanske i så fall att livmodertappen har mognat lite grann, men får se. Hon dansar runt här i min rock och får vara lite realistisk nu då. Det här är bara början. Men som sagt, jag kan ju få ryggmärgsbedömning när det har dratt igång. När verkningsarbetet har dratt igång till sig självt, vad det nu innebär. Man får bara åka med tåget, göra som de säger. Fick en värmedyna också som jag försöker att använda mig av. En liten lätt uppdatering så här. Klockan är 10:05 på morgonen. Jag har testat TENS nu sedan klockan... någonstans. En TENS, det är alltså som 2 eller 4 plattor. Jag hade 2 stycken plattor som det är elektroder i. Och de här elektroderna skickar ut elektriska pulsar liksom. Som gör att smärtan blir mindre. Den fungerade faktiskt väldigt bra. Och jag ökade styrkan på den successivt ju värre verkarna blev. Och den var verkligen guldvärd för mig. Jag rekommenderar den starkt faktiskt. Och den hjälpte ju mig som sagt var under de här verkarna som jag hade då. Och även i samband med en värmekudde som du kan lägga fram på magen. Så blev det hur bra som helst. Så att, recommend, som Therese Lindgren sagt. Men nu kör vi. Gjorde en CTG-kurva strax
efter 2. Och efter det så bad jag om någon annan motverkarna. Ja, som sagt, jag är trött. Jag har ju värmedyna och sen testar jag TENS. Som har hjälpt lite grann i alla fall, tycker jag. Och jag har fått vila lite från och till sen 1:30. Så det är ganska skönt. Vad hjälpte du med jag TENS? Jag om jag vill äta eller om jag vill dricka någonting. Eller fundera på att sätta mig i sängen en stund till. Men jag har märkt att jag får ondare typ när jag sitter i sängen eller ligger på sidan. Och att det känns bättre när jag står upp. Jag orkar inte stå upp. Jävla problem man har, känner jag. 6:00 ska jag göra en ny CTG-kurva på mig. Så se vad de säger efter det. Än så länge så har det gått bra. Bebisen har mått väldigt bra. Jag mår förhållandevis bra också. Saknar dock Tommy en hel del. Det gör jag. Men det gjorde jag då. Han kommer jobba för att ringa efter så småningom. Förhoppningsvis behöver jag ringa efter han senare idag. Men hej hej. Nu är 7:00. På morgonen. Snart inne på min 4:e barnmorska. Verkarna är alltså blir mer intensiva när jag sitter ner eller ligger ner. Det finns ju fan ingen hejd på dem. Gjorde en CTG-kurva mellan 6 och 7. För att det har varit någon nedåtgång som ville att den skulle köras lite längre. Det var alltså nedåtgång på barnens hjärtljud. I kurvan liksom hade det gått ner till en. Vad det betyder vet jag inte och jag orkar inte fråga heller. För att jag typ halvsov igenom alltihop. I den mån det gick. Ja, nej. Så varför vankar jag? Fortsätter att tugga på. Jag ska nog snart beställa in lite frukost, tror jag. Men någonting jag lovar mig själv att jag inte skulle göra. Det är lite vaniljbullar. Maggen är kvar. God smak. Skrämma. Klapp, tapp. Lilla maggen. Så får man så fina märken på magen. Utan de här doserna. Men efter varje verk i alla fall så försöker jag tänka att det är ju en verk närmare. För det har jag hört att man kan tänka så. Jag uppdaterar om en stund igen. Klockan 1:45. De har tagit ut propessen. Gjorde de det i strax innan 1 tog de ut den. Så jag har haft den i 24 timmar. Och tappen hade mjuknat, men den var tydligen fortfarande lika lång. Men hon tyckte att den hade gjort ett bra jobb i alla fall, så det var ju positivt det. Nu har det legat här med en CTG-kurva. Ja, sen strax efter 1. Hon tyckte att jag skulle ligga här och vila för att få en jämn och bra kurva. Men verken är ju inte nådiga inemellanåt. Och jag har ingenting. Ingenting mot verkarna just nu. Jag kan inte resa på mig heller och upp och gå. Kan jag väl, men jag orkar inte. Jag vill vänta i alla fall på en läkare som ska komma hit och prata med mig om hur vi ska gå vidare nu. Så vi ser vad som händer. Min känsla är att det inte blir någon bebis idag heller. God känsla. Men man ska aldrig säga aldrig. Det kan gå fort. Hoppas ju naturligtvis. Men jag vågar inte hoppas heller. Nej. Lille bebben. Kan vi försöka få det här att gå ihop tillsammans? Det är också en grej att om inte min kropp är redo för en förlossning så tar det liksom längre tid. Det här är faktiskt viktigt att veta. Min kropp måste ju vara med och arbeta också. Det går inte bara att sätta igång det här med hjälp av medicinska medel. För det trodde jag. Sen är det ju en puff i rätt riktning. Eller, ja. Jag trodde att det bara var att åka in och få. Här, varsågod. Ja,
som uppdateras. Nu drar vi igång. Nu löser kroppen det här. Yeah. Nu är klockan 2:30 på eftermiddagen. Midsommarafton. De flesta är ute och är ute, men de flesta äter god mat då. Och jag står här, pis, men verkar. Det jag menar med det här att kroppen måste vara redo och så vidare. Och att jag säger att det inte hjälper med gångsättningsmetoden. En del går det ju så går det ju fortare för. En del tar det ju allt från alltså någon timme till, som för mig idag, några dagar. Så att det är ju, ja men det beror ju helt och hållet på hur mogen kroppen är. Hur mogen livmodertappen är. Och på mig så var den ju helt omogen när de började med igångsättningsmetoderna. Så att det är ju därför som det har, som det tog så lång tid som det faktiskt gjorde. Jag vet inte om jag har sagt det, men propressen är ju ute nu. Jag tror jag så sa det förut. Hur som haver, nyduschad i alla fall, det var jävligt gött. Jag har fått en ny rock. Man känner sig så snygg i de här. Så att jag skulle vara, stå upp lite. Kanske stå och dansa, små grodorna eller något, jag vet inte. Det kommer snart in en ny barnmorska. Tror jag. Tyckte jag att de sa. Så det är väl det. Och vänta. Men väntan är väl värd vad som komma skall. Det var den uppdateringen det. Tjo, hej. Ja, vid 3:30 någon gång så gjorde jag läkaren en undersökning på mig. Och konstaterade att jag skulle få ont och sätta i en ballong. Så att jag fick... En ballong. Det är alltså, de skickar upp i livmodertappen en slang med en eller två ballonger på som de fyller med vätska. Och då blir det som ett tryck neråt och gör att livmodertappen öppnar sig. Och när den har öppnat sig 3-4 cm så trillar ballongen ut av sig självt. Men eftersom att min livmodertapp inte var öppen alls så konstaterar de det att jag kommer få ont för att sätta i dem. Så därför så gjorde de inte det. Cytotec. Jag har fått 2 doser nu och ska få den tredje snart. Då blir det en dubbeldos. Verkan har avtagit lite. Men de kommer ju fortfarande, men jag har inte den konstanta molvärken i alla fall och det är ganska skönt. Kör fortfarande med Tensen, så när jag får en värk så drar jag igång den. Jo, efter hon har gjort den här undersökningen så har det nu börjat komma typ rosa flytningar i trosen, alltså i trosskyddet. Och nu när jag var på toan så var det lite mer rödare. Jag ska höra lite om det är så det ska vara eller inte. Så skulle det vara. Det var helt normalt. Sen kanske borde äta någonting. För jag blev lite trött också, så jag funderar på att vila. Den mån det går. Men klockan är 9:20 på kvällen nu i alla fall. Idag lär det inte bli någon bebis. Sikta på morgondagen den 20 juni då. Så får vi se. Det har gått 15 dagar över tiden. Lite småsikt, men så är det. Kroppen är inte redo för att bli förlöst än. Så att bebisen kommer komma ut som sagt förr eller senare. Så att jag tar en timme taget. 29. Nu har jag en härlig uppdatering att komma med. För en timme sen när de satte en CTG-kurva så rann det någonting liksom så. Jag fattade inte vad det var. Så jag bara, du, det sa jag till henne då att, alltså förlåt för informationen, men vad fan, det här är en förlossningsvideo så att ni får stå ut med det.
det var någonting i alla fall som rann ut i trosskyddet. Och hon tittar och konstaterar att det vattnet har gått. Och verkarna har blivit mer intensiva nu faktiskt. Jag fick ju en Cytotec-dos efter CTG-kurvan för att jag sa att jag inte hade några verkar. Men jag lär nog inte behöva någon mer sån dos nu. Det är snart dags att ringa hit Tommy kan jag tänka mig. Det är dumt att jag ringer för sent. Det gjorde jag inte. Klockan är... Jag ringde inte för sent. 5. Ja, nej, så är det. Nu säger jag hejdå på en stund. Vattnet gjorde så att värkarna blev värre också. Ja, det tung i kroppen. Slappna av. Jag blir lätt en dag. Det är till en värkstimulerande. Jag är på väg hit i alla fall. Är han här? Min städare. Jag tror han jobbar här. Efter att du köpte en CTG-kurva, man reste jag på mig och då tryckte på mig här i en blöja. Det var... Snägg. Ja, men det forsar ju ut vatten. Oj, helvete. Det är som att kissa på sig. Jättekonstig känsla i alla fall. Man går och duscha för det känns lite småäckligt sådär. Så går jag in och sätter mig och ska kissa liksom. Det bara rinner hur mycket som helst. Jag var med alltså på riktigt mycket när jag kom på mig eller? Så tänkte jag, men nu då? Nu går jag in och ställer mig och duschar. Och jag står liksom så här och jag bara... Jag vet inte ens, jag kommer in i duschen och bara... Har du badat något eller? Nej. Ska jag löpa upp bad? Jag får inte bada. Får du inte det nu? Tommy bytte nu samtalsämne. Jag bytte till duschen två gånger så sagt. Ja nej, sen så bara kände jag, fan jag glömde ta en handduk. Jag kan inte gå ut här när det liksom bara... Så jag fick ju ringa. Men hon torkade golvet där inne. Jag står där typ i duschen och bara... Ja. Jättetrevligt, Lukas. De fick vara med mycket hon. Även när jag satt där inne och diarrébajsade. Hon hörde inte dörren vad jag sa. Så jag tänkte, ja, gör det. Lukta skit, sa jag inte, men det gjorde det. Så hon fick lukta på mycket den. Kudde och tänds. Bra grejer. Klockan är alla väg också. Min livmodertapp har till och med blivit kortare nu. Jag har fått en dubbeldos till med Cytotec. Men den här har jag använt ganska flitigt. Jag fick byta batterier på den. Så nu ska jag på dansa. Dance, dance, dance. Let me see you get gone. Baby mamas, this shit song. Been pregnant for way too long. Now tell the DJ turn it on. If she a baby mama, go ahead. She gon' do that baby mama. Work. Nu kommer han. Da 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 da. Oj. Jag förstör min havskänsla nu alltså. Ett skitkabel. Alltså. Ja. Nej men vad fan. Jag älskar det så mycket. Jag livade verkligen uppställningen där inne. Jag har ju varit uppe och gått jättemycket. Det var väldigt trevligt att ringa efter honom. Aj! Det är ju så inte jag har så sagt att det... Jag hjälper till också. Jag borrar till hemma. Nu har jag haft mig instängd här i 9 månader. Jag har hållit på 5 minuter nu, eller?
är helt sjukt. Det är det. Kanske drar igång nu då. Jag har redan varit lite paus. Jag ser pigg ut. Oerhört. Är det en halv som bryter? Nej, det är en som bryter. Titta på en tumstock. Ja, det är en som bryter. Klockan är 20:07. Och så är det klockan 5 fick jag en ny propess. Resulterar i ständigt blodvärk. Men det funkar. Enveten deluxe. Mm. Här var en halv centimeter kvar på tappen. På tappen. Men det var inte vid 5-tiden va? Jo. Halv 5. Ja, halv 5. Halv 5. Ja, i kvart och halv. Du då? Tittar du, redigerar. Redigerar gravidfoto. Går det bra älskling? Ja. Det gör det. Ett han är jätteduktig. Ja. Jag kämpar på. Vår fina gör sitt, kan man säga. Something pregnant for way too long. Det är så. Ja. Det var den det. Hur känns det här då? Vi ses i del 2 och då är vi alltså i datum 21 juni. Hej då, tack för att du tittade så länge.